Finol, sista sliga, eller ska lägga. Ligger du Christer? Det är bra. Ja, långt där bort. Bra lack. Ja, den är inne. Ja, det här var bra. Bra. Min är svår att få in där. Ja, det här har även min där ute. Jag sitter lite. Bra. Jävlar. Ja, det är två. Två i alla fall. Två i alla fall, ja. Det är lika två då.